God morgon! Klockan är alldeles strax 11. Det är den 3 februari och jag tänkte vlogga idag. För jag och Angelica firade vår 1-årsdag för 2 dagar sedan. Så vi tänkte fira den idag istället för hon jobbade och sådär. Så vi ska på hotell och sen ut och äta på restaurang och så. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med på det helt enkelt. Nu står jag bara och tvättar mitt ansikte lite grann för att fixa mig och sådär sen. Men ni får bara hänga med idag. Och man kallar då det för The New World Order. Exakt vad det här innebär vet jag faktiskt inte. Utan ni får gå in och... Så jävla jobbigt att ens tjej tycker att det är finast när man har lockigt hår. Då måste man ju. Så nu har jag lockat det rejält. För vi ska bada i jacuzzi sen. Så. Jag tänker att. Om jag lockar det så att det. Är jättelockigt nu. Och så. Så kanske det åker ur. Med tiden lite grann. Och ser bättre ut ikväll. Allt möjligt. Och massor av information om just det här fallet i Nicaragua, Mexiko. Rika personerna på jorden, alla vet om att det här läkemedlet finns. Alla vet att cancer är inte en olöst gåta, utan vi har läkemedlet. Vi har svaret, men vi har inte råd att... Så nu har jag sminkat färdigt mig och klockan är bara typ 12:55. Och jag ska ta bussen för Angelica ska hämta upp mig på Backaplan. Så jag ska ta bussen typ vid närmare 2. Så att det jag gör nu är typ bara att packa lite grejer som jag ska med mig till hotellet. Och sen lite extra grejer som jag ska ha med mig hem till Angelica. För jag ska sova hos henne på söndag till måndag också. Så det är typ det jag gör nu. Så nu ska mamma köra mig till bussen och jag tänkte bara visa vad jag har på mig. Vill du vara med? Jag har på mig en klänning från Gina Tricot som ser ut så här och ett par tights och skor. Och så ska jag ha en kappa till. Så nu har jag kommit av bussen och Angelica har hämtat upp mig här. Så vi ska in och handla lite grejer och sen åka till hotellet. Så nu är vi på Coop, köper ProPods, en Fanta Exotic. Vad rolig du är. Vad ska det vara? Inget. Jo, Red Bull C. Men vad håller du på med? På min vante. En vodka Red Bull, om man säger. Det är bara utan vodka. Ja. En vodka Red Bull Virgin. Yes. Så, då har vi parkerat och vi ska in på hotellet nu. Tackar. Det ska bli jättemysigt. Nu ska vi se, jävlar vad modernt. Wow, mysigt. Gud vad fint. Åh, så fint. Vi köpte Subway också som lite lunch. Så vi tänkte slänga i oss nu. Presenten är ju det här, att vi är här. Mm. Och det här är bara en bonusgrej. Det här åkte av paketet. Fan vad fail. Oj då. Det var inte meningen. Så. Nu är det presentdags! Jag öppnar först. Ja. Okej. Men
Gud vad fint. Tycker du det? Ja. Det var datum på. Jag ser det. Den är så fin. Tack. Den här är inte så fin som din är. Nej, men det behöver det inte vara. Men jag tror att den behövs. Okej. Okay. Lite större paket. Ah, fan vad nice. Jo, när du visar den. Jo. Klart du vill. Vilken vibrator. Jag älskar den vibratorn. Hur vet du det? För att vi har haft en sån här innan som har gått sönder. Klappa i sladden. Så den var skitbra. Fan vad bra, tack. Varsågod. Så nu ska vi bara upp och bada lite jacuzzi. Jag får se hur mycket jag filmar där uppe, för det var massa folk, så att kanske är lite pinsamt faktiskt. Jävlar vad inligt. Jag tänkte vlogga lite när vi badade, men alltså det är så mycket folk överallt. Och precis när vi typ blir färdiga eller så här att folk går, då kommer det nästan folk. Nu är Maria en puss. Där sket du ner dig typ. Nu har vi fixat i ordning oss och vi tänkte röra oss mot färjan för att ta färjan över till den restaurangen där vi ska käka. Så let's go! Göteborg är staden på G. Fattar du det, krikrik? Skäms du av mig? Inte mer än vanligt. Här är Angelicas present på nära håll. Man ser nog inte riktigt, men det är ingraverat vårat datum 010217. Hur mycket längtar du efter maten? Kan inte bete sig. Ja, absolut. Buenos Aires heter det. Recommend, recommend. Så nu har vi ätit klart. Vi rekommenderar verkligen det stället om du älskar kött. Som vi gör. Men nu är vi på väg till Bibar här i Göteborg. Och ska ta en drink bara. Tänkte vi. Nej, det var alldeles för fullt. Alltså, det är ny Melodifestivalen som hade någon slag ikväll här i kväll. Så vi tänkte att vi dricker lite på rummet när vi kommer hem istället. Så vi ses när vi har kommit hem på hotellet. Ändrade planer. Vi tänker att vi passar på att gå upp och bada medan det är öppet där uppe. Så jag tänker att om det inte är folk där så att vi är lite själva typ, så kommer jag filma, annars så kommer jag inte göra det igen för det känns jättestelt. Så vi var och bada och sen så kom vi tillbaka, tog bort sminket och tog av oss kläderna och la oss i sängen som ni ser. Och tänkte bara spela lite kort och lyssna på musik och... Jag dricker en cider och har det gött. Så det är det som händer nu. Och det sjukaste, alltså det var en man som var alldeles för full för sitt eget bästa där uppe i spa-avdelningen. Eller två män. Men en av de här männen går i duschen sen och spyr. Spyr i duschen.
Gör det. Alltså usch. Klockan typ 8. Eller? Ja, de skulle ner på middag. Och bara betedde sig så äckligt och nej. Båda blev utkastade till slut också. Ja. Och om ni på hotellet någonsin skulle se den här videon så shout out till killen som jobbar där. För han var helt trevlig, hjälpsam, kollade så att vi hade bra hela tiden och så. Verkligen. Ja, fy. Hur många? Jaha. Skitgubbe. Samma. Tänk om det är en joker under här. Då får man dra efter morgonen. Ja. Så tänkte jag bara ta och avsluta vloggen här nu. För att klockan är... Vad är klockan? 22.16. Och vi ska inte göra så mycket mer än att bara chilla och sen sova. Och så blir det hotellfrukost imorgon. Men jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att trycka en tumme upp så jag vet det. Och prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så blir jag jätteglad. Men ni får ha det så bra. Puss och kram.